Trafikanter, biltillverkare och den som äger vägen. Alla har vi ansvar för trafiksäkerheten. Gemensamt är dock att vi många gånger har bristfälliga kunskaper om sambandet mellan hastighet och krockvåld. Det här är berättelsen om vad som sker när föraren och bilen utsätts för det plötsliga stoppet. Ett stopp som kan få förödande konsekvenser för dig och dina anhöriga. Filmen är delvis inspelad på en testbana och där använder vi dockor som förare och passagerare. Men liknande olyckor sker varje år med mycket tragiska konsekvenser. På våra svenska vägar dödas omkring 600 människor varje år och över 4 000 skadas svårt. Många av de dödsolyckorna sker i ett plötsligt stopp mot ett träd, en stolpe eller något annat fast föremål. Sitter man illa så slår man i, man kan tuppa av, men man kan också klara sig ganska bra. Du får väl kraftigt ont i nacken och du hinner väl slå åt ganska många håll, även om du är bra skyddad. Det beror sig väl på hur liksom omständigheten är, om det blir en dödsolycka, men det tror jag inte. Om man har en något sån här säker bil. Redan vid 50 km i timmen såg vi att trädet trängde in över en meter i bilen. I det här fallet är det sannolikt att föraren överlevde. Men han kan ha fått allvarliga skador. I sämsta fall men för resten av livet. Kör man 70 så klarar man sig. Eller om bilen har airbag i alla fall så. Benen kommer nog bli mosade. Ja, det tar emot, motorn tar emot. Så det kommer in, det blir, alltså bilen blir inte körbar, det tror jag inte. Antar att det kommer in på en modern bil idag så kommer det väl in en halv meter ungefär. Så här någonstans blir det ett stopp. Många av olyckorna ser man ju att det är hög hastighet som kan ha orsakat. Det är att hålla hastigheten och vara försiktig och inte köra över sitt omdöme. Hög hastighet är hastighet där man inte har bra kontroll över bilen. Vi ska titta på fler krockbilder. Hastigheten är 90 km i timmen. Den röda bilen är klassad som något bättre än medelbilen i krockhänseende. Därefter ser vi en gul bil som är klassificerad som en av de allra säkraste som finns på marknaden. Man måste bli oerhört skadad vid sånt. Det måste ju komma in väldigt långt tycker jag. Eller att man får hela ratten på sig det här. Den är in till växelspaken nästan. Bilar klarar egentligen inte så mycket. Men annars kan du ju klara i bältena. Det kan du göra i alla fall. Jag skulle nästan tippat så 90 skulle du väl klara. Modern bil, krockkudde. Ja, då tycker jag att då ska jag klara mig. Läskigt att se den här dockan bli helt kvaddad. Ja, det var ju betydligt mer än vad jag trodde. Det där borde man tänka på varje gång man är ute och kör. Man tror inte att det går så illa. Det gör man ju inte. Om det hade varit en människa då hade det inte varit en chans att den skulle ha levt. Vi har ett gemensamt ansvar för att vi inte ska dödas eller skadas svårt i trafiken. Föraren kan göra sitt genom att anpassa hastigheten, använda bilbältet och självklart inte vara påverkad av alkohol eller andra droger.
Men även bilens konstruktion och skyddsutrustning samt vägens standard är viktig. Ingen ska behöva straffas med döden om man gör ett misstag. Moderna bilar är betydligt säkrare än äldre. Men i höga lagliga hastigheter kollapsar alla bilar. Krockkuddar och andra säkerhetssystem kan inte skydda oss i de situationerna. Och rutin, det får man ju med åren och fullärd blir man nog aldrig. Bättre att vi ses på brandstationen under ett studiebesök än ute på vägen.